I den här uppgiften så ska jag visa att log A upphöjt till Y är detsamma som Y log A. Och det jag gör först är att jag tittar på högerledet. Högerledet är detsamma som Y LG A. Och så sen låter jag högerledet vara. Och så studerar jag vänsterledet. Här har jag LG A upphöjt till Y. Och då tar jag och tittar på vad händer om jag tar 10 upphöjt till det här. Så jag skriver 10 upphöjt till log A upphöjt till Y. Men vänta lite nu. Om jag skriver 10 upphöjt till log A upphöjt till Y så har jag ju förändrat värdet. Det här har ju blivit ofantligt mycket större än vad det där var. Så det jag måste göra är att jag måste ta log på det här. Så jag skriver log på det där. Om jag gör det så har jag inte förändrat värdet utan jag tar log 10 upphöjt till log A upphöjt till Y. Det här då kan jag skriva som log 10 och så sen har jag potensräknelagarna som säger om jag har någonting log A upphöjt till Y så säger potensräknelagarna att jag kan flytta in det här Y:et innanför den parentesen och då är det Y multiplicerat med log A som gäller. Så då blir det Y log A. Sådär. Och nu kan jag skriva om det här igen. Eftersom log 10 upphöjt till y log a, det är detsamma som y log a. Log och 10 upphöjt till någonting tar ut varandra, så kvar blir bara exponenten. Så då har jag skrivit om vänsterledet från att varit så, via de här stegen till att bli det. Och då ser jag att vänsterledet och högerledet är detsamma. Så jag ser att vänsterledet lika med högerledet, vilket skulle visas.